vi fått alla takstolar på plats och det är dags att börja spika på råsponten på tak. Ja, vi börjar med att sätta fotbrädan här i botten på takstolarna. På takstolarna sitter det en kil längst ner i botten. Lägger man dit råsponten så som man vill ha den så kommer den kilen mitt i en bräda här. Vilket kommer medföra att om vi spikar den här nu så kommer den bli knäckt mitt på den här brädan. Och i och med att det är en öppen takfot så vill vi inte ha det för det här kommer bli synligt. Så då gör vi så att vi flyttar ner råspontsluckan så att vi får brytningen precis i skarven på ett par brädor. Då spikar vi fast dem där. Och sen det sista vi gör det är att kapa bort den här läppen som blir att sticka ut. Första raden fäster vi upp här nu för att få hela den här första raden stabilt. Så man kan lägga på resterande luckor utan att den här flyttar sig. I och med att de här luckorna är 54 cm breda så har vi varit tvungna att bryta av två stycken brädor från den här luckan. För att vi ska komma rätt med insektsnätet. För insektsnätet det ska ner här mellan takstolarna. Men för att det ska bli tätt så sätter vi dit det nu medan vi håller på med taket. Då lägger man på den på luckan så här bara. Och stiftar fast den hela vägen. Då skär jag bara det här insektsnätet mitt på takstolen här. Skär man det mitt på takstolen och man viker ner det, då får man 2 cm. Så man kan stifta det här nätet i takstolen under här. Om det går trögt med luckorna så ta en kloss och slå på. Så att ni inte slår direkt på luckan, då går det sönder och så blir det jättekrångligt att få dit nästa sen. Sen när man fäster råsponten, när man fäster upp luckorna så är det ett tips att fästa i andra brädan. Fäster man i den översta brädan på luckan, då trycker man ner den mot takstolen. Då blir det trängre att få i nästa lucka. För att kontrollera att allting blir rakt så tar vi en måttkedja med de måttorna som är på takplan då, med CC-måttorna på takstolen. Hela vägen, på hela längden på taket. Och väldigt viktigt att man tittar att gavelspetsarna är raka innan man spikar dem i råsponten. För när man väl spikar den i råsponten då är ju den låst. Nu släpper vi ut de här råspontsluckorna bara så att vi vet att de räcker till på längden. Men för att vi ska ha någonting att mäta från när vi kapar sen så har vi märkt på här på råsponten vart någonstans vi ska kapa. Så vi har mätt på från panelen och ut där vi vill kapa sprången. Och sen gör vi likadant uppe i nocken sen när vi kommer hit. Det finns ju 2 sidor på de här råspontsluckorna. En sida som ska vara utåt som är finsidan. Och en sida som är antimögelbehandlad som ska vara in mot vinden. Nu har vi lagt på råsponten här. Nu har vi även sett till att det är ordentlig ventilation i nock enligt ritning och kapa råsponten där. Nu håller vi på att montera den här 2-tum-2 som sitter under råsponten i sprången. Den sätter vi kant till kant med den kapade råsponten. Och spika fast den. Se till att använda så pass kort spik så att den inte går igenom. Här har vi den här knäcken på råsponten för kilen som sitter på takstolen. Då släpper vi ner 2-tum-2 bara och släpper den mot fotbrädan här. Så blir den också stabil.